Helganskyrkan har fått sitt namn efter ett helganshus som ända fram till 1830-talet fanns på Söder i Gamla Lund. Helganshus var sjukvårdsinrättningar och sjukstugor, framförallt för svaga, fattiga och åldriga. Kyrkan invigdes på pingstdagen 1968 av dåvarande biskopen Martin Lindström och var från början en distriktskyrka inom Lunds domkyrkoförsamling men i samband med att domkyrkoversamlingen delades 1991 blev kyrkan församlingskyrka. Kyrkan ritades av dåvarande professorn vid Lunds tekniska högskola Sten Samuelsson som först tänkte bygga en liten vacker vit kyrka med trappgaveltorn, men som ändrade sig och ritade en kyrkobyggnad som passade bättre in bland den omgivande bebyggelsen i det då nya bostadsområdet. I samband med en omfattande renovering i början av 1990-talet placerades en springvattenbrunn på torget utanför kyrkan av församlingshemmet. På södra fasadväggen finns ett klockspel med 20 klockor som kan spelas både manuellt och automatiskt. Klockspelet har fem olika melodier som spelas på bestämda tider under dagen. De tre stora klockorna som hänger i klocktornet, eller kampanilen som den också kallas har fått sitt namn efter strofer i Johan Olof Wallins psalm nummer 365. ”Sanningens ande”, ”Kraftens ande” och ”Glädjens ande”. Samtliga klockor är gjutna hos Olssons klockgjuteri i Ystad. På utsidan av kyrkan finns även en predikstol avsedd för utomhusgudstjänster. Konstverket över den södra entréporten är skapad av Robert Nilsson och symboliserar den fornkyrkliga symbolen för Andens duva. Konstnären Robert Nilsson har också bränt de mönstrade plattorna och även formgivit altarutsmyckningen bestående av fem tallriksformade skivor av guldbrons med ett silverfärgat kors tvärs över. Altaret av Carrara-marmor från Italien är hugget i ett enda stycke och väger nära tio ton. Kyrkans triumfkrucifix är skapat av bildhuggaren Eva Spångberg från Gamla Hjälmseryd utanför Vetlanda i Småland. Kyrkan har två fönster. Det fyrkantiga fönstret intill predikstolen kallas Ordets fönster och det smala fönstret vid dopfunten bak i kyrkan har namnet Dopets fönster. Dopfunten av sandsten är formgiven av professorn i konsthistoria Oskar Reutersvärd har ett skapat av Vivien Nilsson, som var en av 1900-talets internationellt mest uppmärksammade silversmeder. Den nordvästra delen av utrymmet under orgelläktaren fungerade ursprungligen enbart som dopkapell och kallas för Mariakapellet. Dopkapellet har senare gjorts om till barnhörna. Kyrkans orgel byggdes 1972 av Mårtenssons orgelfabrik i Lund i nära samarbete med den tjeckisk-svenske musikern Bedrik Janakek som under 17 år fram till 1985 var kyrkans kantor. De så kallade spanska trumpeterna som sticker ut horisontellt över spelbordet ger orgeln dess särskilda karaktär. Den tvådelade fasaden som ritades 1970 av Sten Samuelsson och Gunnar Grönlund är formad så att den bildar en 90-gradig triangel. Kororgeln är en så kallad kistorgel byggd av firma Becker i Küpfermühle i Tyskland. Även om helganskyrkan i Lund är ung är den skyddad enligt kulturminneslagen då den anses ha ett kulturhistoriskt värde.